Vi är nu på hallen här borta. Längre bortom. Måla själv! Vänta! Ja, okej. Okay. Jag kinner. De är inne i sight. Alla är inne nu. Varför dör han inte? Sledge har 110 000 HP. Och Ash är inget ljud som vanligt. One friendly operator remaining. Han är på ping. På fem av dem. Har de inga kompisar? Det är precis under dig typ, tror jag. Han kommer... Upp gula, tror jag. Upp gula, tror jag. Tänk att torska där då. Lina till höger, röd indikator, lina till vänster, vit. Bra att han inte kuckar något. Man kan inte det ens stänga. Kan man inte? Ah, okej, okay, jag visste inte. Va? Jag vet inte det.